Ja, jag står här med William Negreso och William har ju en idrottsbakgrund precis som jag själv har, men i en helt annan sport. Du kan väl berätta några ord om dig själv, William? Jag heter William Negreso, 48 år idag. Har hållit på med handboll och boxning på elitnivå i 20 år. Du hade ju en fantastisk handbollskarriär tycker jag. Du kan väl berätta vilka lag du spelade i? Spelade i Cliff, i Hammarby, i Ystad, i proffs i Spanien. Och sen så kom jag tillbaka och avslutade i AIK. Jag har ju sett William spela i många gånger och en värre krigare, det går nog inte att hitta. Och du var ju verkligen känd för att du kämpade och nästan slogs där inne på plan till sista svettdroppen. Ja, vad ska man säga, om man har tränat några pass med den här ödmjuka killen som aldrig håller tillbaka, det blir ju svårt att göra annat. Men jag tycker inte om att förlora. Jag ska berätta en liten anekdot sen senare då. Som du vet så jobbar ju vi inom Performic och vi stöttar och tar tillvara på idrottares starka egenskaper och vi rekryterar de här och bemannar olika arbetsplatser med de här människorna. Både under och efter idrottskarriären. Vad har du tagit med dig från din idrottskarriär ut i arbetslivet idag som egen företagare? Då har du lyckats väldigt bra. Det största är väl att jag har tagit det jag hade med idrotten, så att man var dedikerad, tränade varje dag och var disciplinerad och fört över det till arbetslivet. Alltså, jobbar man hårt under lång sikt så kommer det att komma rätt resultat. Så du märker att man även de här kvaliteterna och egenskaper man har från idrotten, att det blir lättare även i yrkeslivet? Så är det. Om man tar handboll till exempel, där man så har flera olika individer i ett lag. Alla drar inte åt samma håll. Men mellan 7 och 4 så ska vi se till att vi når målet där borta. Så att det gäller att hitta fördelar och nackdelar och se att alla är olika och drar nytta av allas spetsegenskaper. Och teamkänsla. Ja, och teamkänsla. Har du själv anställt människor med idrottsbakgrund i ditt eget företag? Ja, jag tyckte det var viktigt att ha folk som har teamkänsla, vet vad hårt arbete är och att man har en lagkänsla inom det man gör. För det blir som ett lag när man har ett företag också. Vi tillsammans blir presenteras till kunder. Jag tänkte avslutningsvis berätta en liten anekdot med William. Hörde av sig till mig och frågade om han kunde hänga på och träna. Vi skulle ner och köra styrketräning i Spårvägens styrkelokal då. Och vi skulle köra utfall. Och på den här tiden, vi brottare var ganska starka just i det här momentet, utfall då. Och vi körde på nästan 200 kilo körde vi utfall på. Och då skulle ju William såklart som envis som synden köra på samma vikt. Jag sa nu till William att det kanske är lite för tungt. Nej, det här grejer jag gör. Jag är stark och öppet. Så William tar skivstången 200 kilo och går ner i en utfall. Och jag hör bara ett skrik såhär. Och så faller han. Jag trodde han skulle dö. Och ramlar rakt ner. Och vi grabbarna på där. Jag visste inte om han hade dött eller inte. Men han låg och skrek och sprattade som en fisk under skivstången. Och vi brottade sprang fram där och lyfte av skivstången. Och där låg han chockad och tittade upp och så här. Och förstod att det var lite för tungt då. Vad säger du? Minns du den här? Eller har du förträckt den? Du berättade lite fel. Jag klarade en. Kom upp och när jag kommer då på nästa, då märker jag, shit, det här går inget bra. Och så medan jag faller och skriker så ser jag dig att du skrattar, du vet inte om du ska skratta eller vad, du vet inte hur du ska göra. Ha ha ha, och hur går det? Ha ha ha. Men så tur var så hade ju vittnena på sidorna som, ja, nacken hela dagen. Ja, ja, ja. Igen. Så, vad roligt. William, jättehärligt att ha dig här och jätteroligt att se att det har gått så bra för dig, både din idrottskarriär men framförallt efter yrkeslivet också då. Tack. Vi syns imorgon bitti på signalfabriken. Klockan 06.00. Träning. Träning, ja. Lycka till med allt, William. Tack så mycket. Tack. Hej.